variant eller? Nej, alltså jag förlorade den här drickatävlingen också. Alltså nästan vätskebrist, men jag gjorde det för dig. Okej. Okej, jag ber om ursäkt för att jag skämde ut dig framför alla och allt det där. Och? Växthuset är ganska mysigt ibland. Och? Jag skulle F-at matte 4 utan dig. Och? Vad mer vill jag ska säga? Du vet faktiskt. Okej. Förlåt Nisse. Tror du sa att du kunde svenska? Förlåt Nisse, det kommer aldrig hända igen. Jag är ledsen jag också. Från och med nu kommer ingen komma mellan oss. Såklart tacka våra dansare.